Mycket varmt välkomna ska ni vara hit. Svag vinkel, retur i mål. Emil Fedorov. 1-0 hemmalaget efter 6 minuter. Det är Blomberg som åker upp längs högersidan. Från egen planhalva. Och så landar bollen hos Fedorov. Han har vinnat tillbaka skickligt och det är jättebra läge för 2-0 VBK. Vilket det också blir. Joakim Carlström efter fint samarbete med Fedorov. Ja, lite slarvigt av Sirius. Gör det som via Carlström, får tillbaka bollen. Går in centralt, här finns det dubbla lagkamrater. Då kommer skott. Returen i mål. Renholm. Gör 3-0 för hemmalaget. Han startade första attacken och sen så fick de börja om igen. Och då var det han som drog upp det också. Bringe, 4-0. 15 matchminuten och då fick vi efter lite diskutabel kvalitet på matchens hörner. Totalt sett ett mål när han skjuter till vänster om Anton Andersson och gör 4-0. In-Fa-Lin. Härlig åkring hela vägen. Oj, oj, oj! Han gör 5-0 och så man gör det. Vladimir In-Fa-Lin är en av matchens absoluta förgrundsfigurer. Får göra på det sättet du nästan ingen vinkel alls. Här är ett läge för 6-0. Vilket det också blir. Joakim Carlström, 2-målsskytt. Åh, vad skickligt spelat in i mitten och då är det 7-0. Axel Ekholm. Sirius just nu på 29 insläppta mål. Det är ju våldsamt mycket efter 4 spelade matcher. Här har vi spelat 92 och en halv minut. Och Vetlanda vinner med 7-0.